Tjena! Idag så ska vi göra en challenge då. Här hos Linus, och det är Linus som pratar. Det här är jättecringe, men det blir skitbra! Jag vet inte. Hej och välkommen tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag har vi Linus Boy här igen, som ni såg i introt också, så han med. Och vi ska göra Sprite and Banana Challenge. Ja, han är den bananen här. Jag ska inte göra det här. Det är Linus som kommer få ta över allting. Jag ska bara stå bakom kameran. Så ja, hoppas vi tar det går till. Han ska äta 3 stycken bananer. Sen ska han försöka dricka så mycket Sprite, vi har Sprite bakom här, som möjligt. Och sen så får vi se helt enkelt hur långt han klarar att dricka. Eller ja, det går ju bara ut på spira här. Så vi har också Oskar Fridlund här bakom kameran också. Han gör inte heller det här, för vi tänker lite extra varv i vårt huvud liksom. Men ja, nu står du fått över. Lycka till, säger jag. Ja, tack så mycket. Ja, du känner karaktären i den här bananen. Alltså, du kommer spy riktigt rejält. Mm-hmm. Vad har du ätit idag innan då? 2 toast. För typ 20 minuter sedan. Hur känns det, Linus? Ont i magen. Redan? Spyr innan. Vad är det som händer egentligen när man äter? Varför spyr man? Jag vet inte. För att bananen, alltså dens aromer och vad heter det, själva formen. Jaha. Jag vet inte. Det här åker upp. Något som händer, det är någon kemisk reaktion eller något. Något sponsrat. Nej, det här är inte sponsrat. Nej. Köp för mina egna pengar, är det Oskar? Egna pengar. Rakt från Martins ponka, det tycker vi om. Det tycker vi om. 34 kronor kostar det. Ja, 34 spänn för alltihopa. Linus. Jävla dyr video. Ja, påkostat. Ja. Du börjar dugga lite nu, känner jag. Nej, tycker jag inte. Nej. Jag kan hålla det här locket över. Ja, det var där vi har locket. Ja. Det är finemangen. Finemangen. Nej, det är sista bananen. Ja, det börjar ta emot faktiskt, måste jag säga. Gör det? Är det så? Ja. Ta större tuggor då. Och ska vi ha dig här bakom? Hur känns det? Vad håller det? Känns jättebra. Ja. Så jag äter upp hela bananen. Ja. Bra, så att säga. Ja. Inte den där vatten där. Så! Nej. Så där, nu har vi Sprite. För jag undrar om jag vill se, jag ska redigera videon, men undrar om jag ska se när kräks. Kräks inte mot kameran, nej. Kräks. Nej, kräks ditåt. Mot snuset? Mot huset. Ja. Mot snuset. Du har ju kastat bananen bakom dig. Alltså, vad har du gjort det för? Mest en idé. Vadå? Den där får du ju plocka upp och käka. Den där får du ju käka. Jag kan inte. Varför kastar du den bakom för? För jag vill inte äta den. Drick större klunkar. Drick som en kärv. Jag kommer spisa det nu. Ja, nu börjar det här. Nej, försök inte spisa, får dricka. Ja, men kan jag få ropa ut? Ja, vi får ju dricka så mycket. Får dricka mer? Ja, drick bara, drick. Så du spyr ordentligt. Ja, drick bara. Men drick för fan. Drick då. Fattar ni inte att det tar emot det? Drick. Ja, men drick bara. Du ska dricka ner. Ja, men jag kommer spy, alltså jag kommer typ spy här. Ja, men drick bara, det är bara att dricka. Nej, men sluta inte. Åh fy. Men drick då för fan. Åh fy. Drick mer, bara drick, det är bara klunk. Det är bara klunk. Det är bara klunkar den. Det kommer ju inget. Det kommer ju inget. Har du inte ätit något? Jag vrapar ju bara. Drick upp alltihopa. Jag blir helt tårögd. Nej, men det är bara att dricka det, Albert Linus. Men jag får så jävla ont i halsen, chilla lite. Ja, men det är bananmärket i pannan. Drick upp det där, sen drar du fingrarna i halsen. Ja, gör det. Jo, men Linus, kom igen. Jag måste spy, ja, gör det. Åh, det kommer blod. Jag hör jag bland annat halsblod. Kör en spya på det. Nej. Jo, men gör det. Nu skiter vi i det här. Det var jävla näsblod och grejer. Men dra fingrarna i halsen igen. Ja. Ja, gör det. Kommer jag få jättemycket blod på fingrarna? Ja, en gång. Kan någon hämta papper? En gång. Men här, ta den. Jag hämtar papper. Jag skyndar då. Ja, jag får väl tacka för mig. Det har varit jävligt failat, men ja.
Jag börjar blanda näsblod och... Jag tycker, vad har du för tankar, Oskar? Epic fail. Ja. Får jag nästan skicka in det till fail army. Ja, precis. Ja, men vi ses då, ni. Hej då. That I'm at an all time. No.